Våldtäktsmän, rånare och mördare tar inte paus. Fallen strömmar in och polisen behöver din hjälp. Dina tips kan göra skillnad och lösa grova brott. Det är ju tack vare Efterlyst och framförallt Efterlysts tittare som vi har löst det här fallet. Och vi har fått in tips av sådan kvalitet under resans gång här under hela vårsäsongen så att vi har kunnat lagföra en hel del gärningsmän. Vi är tillbaka. Missa inte Efterlyst 21.00 och Efterlyst summerar 23.00 onsdag 15 maj här på TV3.